lite för full av nacka var du jävla. Natta det var lätt av dig imorgon sa du jävla. Apparna är mån och barn och valle vardata. Kalla mig jag blir alla på i havet. Halaka med halaka så dal vi hittar. E bhabi jan kisi yahi ha are khata ala ka sala la ka dal di ka e bhauji jan kisi yahi ha.